Hej och välkommen tillbaka. Den här gången ska vi ska prata om area. Eller pratar man om yta ibland. Jag ser här, area är ett mått på hur stort ett område eller en yta är. Så om man pratar om det här rummet, då pratar man om bara inuti det här rummet då. Nej, inte utanför naturligtvis. Bara inuti rummet. Bara här. Hade ingen penna. Nej, nu vill den skriva lite. Bara den här området. Inte utanför. Inte väggarna heller. Vi pratar bara om golvet. Okay. Ett rums area mäts i kvadratmeter. Men ibland. Kvadratmeter inte funkar. Så använder vi kvadratdecimeter. Till exempel handflata. Handflata. En kvadratcentimeter för en lillfinger då. Om man pratar om kvadratcentimeter eller kvadratmeter, då pratar man en kvadrat, så, som har en sida, en meter där och en meter där, då pratar man om det. Men om man får inte exakt en meter eller 7 meter där eller sånt, men det åtminstone ni kan hitta några kvadratmeter där. I sjuan så har ni lärt att man kan räkna den här längden multiplicerad med den här höjden. Den här är ritningen och i större skala 1 till 100. Det betyder att om du har 1 centimeter på bilden, då är det 100 centimeter i verkligheten, betyder det. Bara för att titta. Men begreppet area hela tiden handlar om en kvadrat. Pratar vi om hela tiden. Det är därför att när vi skriver enheten på en area heter kvadratmeter, kvadratdecimeter, kvadratcentimeter. Det beror på. Så mindre där om det är kvadratcentimeter.